Jaha, jag värmer upp ett utrymme med en gasolkamin. Full sprutt, 4 kilowatt. I ett utrymme. Hyggligt stort garage. Frågan är, blir det någon kolmonoxid? Och enligt mätaren jag köpt så säger den att efter 30 minuter så står det noll. Så att det blir ingen kolmonoxid, och det är ju bra. Och den fungerar också. Och det är väl så med kolmonoxid, har jag läst mig till, att man kvävs om det blir kolmonoxid. Inte för att det är för lite syre, utan för att blodet tar upp kolmonoxid istället för syre. Vi ska prova köra med en bensinmotor istället. Okej, och starta ett elverk. Och kommer vi tillbaka om 30 minuter. Se läget. Nu har det gått ungefär 30 minuter. Jag hör att larmet låter och vi går in och kollar läget. ...190 ppm. Det gick inte att nollställa eller tysta larmet, och det gör det inte när det är mer än 200. Jag går ut, tror jag. Okej.